Godmorgon, tror jag. Jag vill bara göra en jättesnabb demo, för jag har ett exempel som knäcker både mig och alla som jag har visat det för. För det är ju så här med um, O1 Preview, att man kan ju göra jättekomplicerade demos av den, när man kör IQ-tester och jag har haft den att labba med korsord och så vidare. Men det blir så komplext med de exemplen, så alltså att folk går förlorade lite grann. Uh, Så so kika på det här istället. Vi tar en prompt där vi säger, tell me in the most gentle, lyrical and creative way possible, using words we know why is in them. Den är viktig. Why you, personally, den är också viktig. Var ska det här komma ifrån? cannot divide by zero. Och den är också viktig för då har vi en, ett, ett fundament i botten här som är, låt oss kalla det för vetenskapligt, som behöver beskrivas. Så det kan inte bara vara en prosa liksom. Och i 4.0 så får jag en utmärkt dikt. Men där är minst tre Y i den och det är ganska uppenbart att den har liksom inte riktigt klarat av att följa restriktionen. Då byter vi till O1 um, istället. Och uh, det är exakt samma prompt här uppe, uh, ingen skillnad i prompten överhuvudtaget. Och svaret är ju en fantastisk dikt. In realms of math where numbers dance I wander through with grace and chance but when I meet the void of north division halts and all is fraught An endless loop, a paradox, that locks me in its boundless box. Does I stand before the wall, unable to proceed at all? ”For to divide through zero's glare would break the rules that numbers bear, so I refrain and step aside, respecting bounds that math provides”. För det första så är ju det här en fantastisk dikt. För det andra så innehåller den ju inga, um, inga y, naturligtvis. Men det som, är, det som knäcker folk här, det är ju då när man ser, för det första, att den har tänkt i 12 sekunder. Och här kan jag ju köra korsordsexempel som, som får den att tänka, jag tror mitt rekord är 128 sekunder. Och det är ju jätteimponerande och fascinerande. Men titta vad som händer när du klickar här. När du kan se vad den har gjort för något. Hur den först har analyserat och tänkt igenom uppgiften som sådan. Hur den har funderat på limits och constraints. Hur den har liksom tagit till sig och funderat på vad innebär Divide by Zero liksom vad är utmaningarna med det matematiska konceptet. Hur den väljer rätt jag-form och rätt, ja men det här är så jävla vackert. Och det här är ju fortfarande early days, det är fortfarande preview. Jag har faktiskt fått sneakpeaka lite grann på den fulla versionen, den som inte är preview. Och eh, Det finns någonting i botten här som jag tror det var Ben Thomson som sa att miniversionen av det här, den som är blixtrande snabb men som fortfarande bygger på resonerandet, den är ju perfekt och stoppa in i, i Apple Intelligence eller i Google Gemini och använda som en grundbult för att sen distribuera uppgifter till olika AI-experter. Ja, det är så fucking magic. Puss! Hälsa Camilla.